Skellefteå AIK har gjort en strålande säsong så här långt. Seriesegrare och hela 39 poäng bättre än Brynäs som man valde som motståndare i kvartsfinalen. Och eftersom det var just Brynäs som slog ut Skellefteå i finalen förra säsongen finns det ett rejält sug efter revansch. Joakim Eriksson, målvakt i Skellefteå AIK. Du ville möta Brynäs. Nu fick ni möta Brynäs. Hur känns det då? Det känns jättekul och skönt att få revansch mot dem sen förra året. Man besviken över det, men nya tag nu och nu vill vi visa att vi är ett bättre lag och det ska bli riktigt kul. AIK finslipar just nu formen inför slutspelet. Det var bra drag på träningen idag och alla spelare var på is. Ja, fantastiskt. Jag tror det är första gången sedan höstas, eller på hela säsongen faktiskt. Och, men det är skoj, vi behöver varenda kille vi kan få här nu under slutdelen av säsongen. Hur är det nu att ha full trupp att laborera med? Nej, det är en bra situation för oss i gruppen att vi får en riktigt bra konkurrenssituation och det kommer att innebära att vi kommer att ha väldigt bra drag även på träningarna. Har du något speciellt sätt du laddar upp inför ett slutspel? Nej, utan jag tror alla blir riktigt taggade när man kommer till slutspel. Man höjs lite energin och det är roligare och vanligt. Det är det här man vill göra liksom, så att man har jobbat en hel säsong för det här så att man får som adrenalinkickar hela tiden nu när man kommer in till slutspel så att det ska bli riktigt kul. I två säsonger i rad har seriesegrarna åkt ut redan i kvartsfinalen. Men den traditionen har inte AIK tänkt följa. Hur slutar matchserien mot Brynäs? Med vinst. Och hur många matcher krävs det? Det får vi se. Vi tar en match i taget så ska vi se till att vinna första nu. Tack så mycket. Tack.